Det är lätt att stirra sig blind på detaljerna. Det är lätt att inte se skogen för bara träd. Det är någonting som har utnyttjats till sin yppersta potens i det här landet för att kunna verka utan att synas. Det är fredag idag och det är den 25 september 2020. Och minsann, nu är det dags för fredagsmyset. Ja, och vi gick ju igenom en massa saker i onsdags. Och vi hakar väl på i samma trend helt enkelt. Det är ju så att upplysningens gnistor har tänt eld på skogen nu. Nu rör det sig bättre än någonsin med den här upplysningen helt enkelt. Lågorna flammar ordentligt mot skyn skulle man kunna säga. Och sveder den djupa staten ordentligt. Vi är i den situationen att många sådana här riktigt obehagliga saker börjar krypa fram ur historiens gömslen och vrår och hamnar i ljuset av verkligheten. Och det är verkligen ingen vacker syn som den svenska befolkningen har att ta tag i som sin egen självbild och vad vi faktiskt har medverkat till uppkomsten av genom att inte förhindra det. Helt enkelt. Och det här är naturligtvis mycket, mycket allvarligt. Och omvärldens syn på Sverige, den kommer att förändras dramatiskt. Det finns inte längre någon hejd på all korruption som uppdagas varenda dag. Är det något nytt? Och det är ju liksom inga små saker. Det är inte bara frågan om lite nepotism och svågerpolitik är det inte. Utan nu är det helt råa. Och faktiskt, det är alltså, de bara kör helt enkelt. Och de bryr sig inte om konsekvenserna av det här helt enkelt. Och för en befolkning då som har levt i villfarelse om att vi faktiskt har någon form av demokrati. Eller vad vi väljer att kalla det för. Och ja, då är det som det är alltså. Vi har inte haft tillstymmelse till något sånt någonsin. Och det politiska systemet har varit korrumperat från start. Det gav man oss till skänks, eller vi fick kämpa oss till, det heter det ju. För att vi skulle tro att vi hade något att säga till om. Det har vi aldrig haft. Aldrig någonsin. Och det är kanske dags att ändra på det nu. För första gången i det här landets historia. Det är mycket beklämmande att konstatera hur tillvaron ser ut. Och det är väl upplysning som är vägen, något annat sätt finns inte. Vi måste ha en tillräckligt stor medveten kärna som så att säga drar det här lasset. Det går inte annars. Och ja, vägen dit är bara upplysning. Och som vanligt vill jag tacka för det stöd ni ger genom att följa den här kanalen, prenumerera på YouTube-sidan då och be era vänner göra detsamma, att ni delar naturligtvis de här klippen och ja, ni delar från bloggar och ja, Facebook-sidor då. Och ja, karlnorberg.se är ju då där ni kan hitta fördjupningar om vad det är. I princip en vara månde inom politiken. Och det här är ju lite tragiskt. Man gör jämförelser då att vi i det här landet har så att säga blivit angripna av någon form av inre makt. Men det har inte aldrig varit så, för den här inre makten har alltid varit den som har bestämt. Den djupa staten har alltid bestämt i det här landet. Det har aldrig funnits någon annan. På det sättet. Ja, då får vi gå tillbaka jättelänge sedan för gamla kungar. Men då var det ju sådana små kungar här var och som bråkade med varandra. Och det är där bak man får börja. Men redan då fanns ju så att säga penningväsendet som en dominerande faktor. Alltså. Så vi behöver inte lägga så mycket energi på det. I modern tid så har det inte varit något annat någonsin. Inte ens nära kan man säga. Och
Ja, när man trodde att det inte kunde bli så jävla mycket dummare, då kom ju Stockholmsbyråkratin i sin yttersta potens där och visar sig att SMHI-affären då, den anmäls till EU-kommissionen då, för här i Sverige vill man inte hantera den frågan helt enkelt. Och det handlar ju om att man har sålt då en sån här meteorologtjänst till en, ja, inblandad helt enkelt. Det är liksom det är helt bottenlöst alltså. Så det är ju så. Det är varje dag är det något nytt då i de här sammanhangen. Och det kommer då naturligtvis fram då att sexköpande politiker får 6 miljoner i pension då. Fått sparken för att hålla på med sexköp och får politikerpension. Det är svenskt. Och det här kommer ju bara att eskalera. Det kommer inte bli något bättre om inte så att säga folk engagerar sig mer och så att säga blir mer medvetna. Det här måste ju liksom göras om strukturellt, ordentligt. Det här går inte. Det här är ju liksom det moraliska avloppet eller latrintunnan på jorden. Så länge alla kan sko sig själva, eller tillräckligt många kan sko sig själva, så kommer det att bli bara värre. Så illa är det, så att säga, det mindset som befolkningen har. Alltså det här med samhälle, och det säger man bara, och det säger man när man blir drabbad. Innan dess gör ingen någonting i det här. Och den här kulturen vi har då, som en konsekvens av det här i oss då. Alltså kultur är ju den berättelse vi berättar om oss själva, för oss själva och varandra. Och det är ju som så klart då att det är språket är ju en otroligt viktig del av det. Och en språkbehandling som den svenska idag, alltså klart man pysslar med en uppsåtlig förflackning av det här för att fördumma befolkningen, självklart är det så. Jag menar, gör man resten av de här hyssen de har hållit på med, ja, då lägger man inga fingrar emellan för sådana saker. Det är ju givetvis så. Och ja, det är väl inte sådär jättemycket att säga i det, om det igen. Det börjar folk förstå nu att det här är allvarligt och det här kommer bli jävligt dåligt om inte tillräckligt många förstår det här. Så är det bara. Och den politiska ledning som finns att tillgå i det här landet, det är ju ingen ledning alltså. Det är en vilseledning i bästa fall. Och knappt det alltså. Det är rena bedrägerier alltihopa. Av någon anledning så ser man inga politiker adressera den här typen av frågor någon gång. Hur mycket korruption som än uppdagas så kommer inte politikerna tag i det. Och sen har vi ett rättsväsende ovanpå det då. Där vi inte ens har en ordentlig maktdelningsprincip, utan vi har någonting som kallas folksuveränitetsprincip som finns här i Skandinavien. Och det kan man ju säga så här att lustigt nog så tycks det vara så att befolkningen i Skandinavien mår lite sådär speciellt just nu i en jämförelse med omvärlden. Och det kanske man ska ta lite som inteckning för någonting helt enkelt. Det här är inte bra. Den mänskliga, så att säga, det mänskliga välbefinnandet i så motto är ju faktiskt ganska så mycket beroende på hur, så att säga, vilken konstitution man har själsligt. Det är även om man tror att man blir jättelycklig av och så att säga vara rika, så alla är avundsjuka på en, så det kommer man upptäcka med tiden att det där är inte särskilt roligt på det sättet. Det är inte så. Och vad grundar sig det här på? Det är ju som sagt, det är egennyttan som styr det här. Det här är liksom inte frågan om religioner och ismer och de här grejerna. Det är inte alls så. Det har ingenting med saken att göra egentligen. Och någonstans är ju ekonomi då det här enklaste sättet att manipulera människor på. För då kommer den här girigheten ganska lätt till känna då i ljuset av verkligheten. Och som sagt, skuldsättningen globalt sett, den är ju inte att leka med alltså. Och här i Sverige har vi då en bolånesättning som heter duga. Och det här systemet kommer inte att hålla, så precis som vi har sagt. Och det är skuldmättat systemet. Det klarar inte mer skuld. Det är liksom ute i andra länders medier, dock inte i det här landet. Och varför det är så? Ja, det är därför att
vi har det vi förtjänar nu. Och det är ju uppenbart att det är inte särskilt roligt att konstatera. Det är det faktiskt inte. Det är riktigt tråkigt helt enkelt. Och det är ju samma visa som vanligt då med... Man försöker göra lite så här skademinimeringshistorier med Swedbank och de här grejerna. Och precis som vi sa i förra klippet då så dök det minst upp lite mer. Häpnadsväckande nog gjorde det. Och man hade till och med ställt sig frågan hur det kom sig då att man inte hade någon historisk redovisning av de här penningtvättgrejerna. Nej, vad konstigt. Det var väldigt märkligt att man inte tog upp det självmant. Mm. Och på den vägen är det. Det finns ingen bankrånare som man griper som plötsligt erkänner en massa andra rån då. Så är det ju inte. På tal om banker då. Och ja, vi vill så väl inte bättre än att bankrånare kommer att vara ett av de historiskt mest hedervärda yrkena som har funnits, vill jag påstå. Det är liknar ingenting det här. Och man tänker då att i USA att man ska då införa en digital dollar då, eller motsvarande svenska e-krona mot en nollräntekupong då. För det här med e-kronan, så det måste ju finnas ett faktiskt motvärde bokfört i det här då. Och då blir det en skuldhandling någonstans i det här. Och för man kan inte bara riva alltihopa så här. Då kommer hela samhället att trilla ihop. Och det går inte. Man måste försöka göra en övergångslösning på något sätt. Men det är som sagt, som vi har sagt tidigare, principen i det där då egentligen, det är ju att det kommer så att säga, eftersom räntekostnaden är det som är problemet nu, den ackumulerade räntekostnaden i hela ekonomin, så kommer ju de här pengarna att kanaliseras in i banksystemet. I alla fall, för det är där de så att säga, uppsuget sitter, helt enkelt. Och ja, det här kommer inte att fungera särskilt mycket längre till. Det är frågan om det ens varar över presidentvalet. Det är svårt att säga. Det talas ju nu redan om att det spelar ingen roll hur det går det presidentvalet, för ja, om Trump vinner då ska det tas till våldsamheter, och det är ju så att säga är inte någon sån här stor grej eller bra grej för samhället. Så. Och man kan ju säga så här att vi här i Sverige är då ganska så speciella i Europa på så vis att vi tycks ha flest läkemedelsinducerade dödsfall per miljon av befolkningen i Europa. Vi käkar alltså preparat så det heter duga för vårt så att säga, psykologiska välmåga skull. Och då kan man väl säga så här att den situation eller det mindset som den svenska befolkningen har tycks ju ha fört med sig en massa saker, och det är ju någonstans så att det här är ju så att säga ledningen för landet då, eller så att säga låtsasledningen i vart fall. De har ju varit medvetna om det, men de har ju sålt sig till det här i alla fall. Det finns ingenting som man gör i så mått och som är omedvetet, eller man sitter och gissar, eller det finns ett syfte med det här. Och problemet är med det här syftet då, det är som det här med skogen och träden, att man måste gå tillbaka lite och titta, för att se att det finns många träd så här, och ja, då är det en skog helt enkelt. Det är inte bara en trädstam som man ställer upp med näsan mot då. Och man måste försöka se det hela ur ett vidare perspektiv, alltså bredare perspektiv. Och för att kunna se längre också. Och det är ju det vi måste försöka hjälpa våra medmänniskor med att uppnå. Vi måste hjälpa varann i den saken. Det är mycket som står på spel för framtiden och våra efterlevande den här gången. Det här går inte att vifta bort och tro att det blir allsång på Skansen igen. Bara. Det blir aldrig det igen. På det sättet som har varit. Som vi sa förra gången, eller om det var gången innan, det här är en annan sorts jul som kommer den här gången, och de rullar dessutom, de julen. Och vi
har en ganska så tragisk situation framför oss. Det kommer inte bli roligt, det ska ingen tro, och mycket bra saker händer naturligtvis också. Mycket av krigen kommer att ta slut och försvinna och inte ta så mycket fokus. Det kommer bli betydligt mindre droger i samhället. Det kommer också försvinna. Det är naturligtvis så att om inte underrättelsetjänsterna och bankerna satt ihop, då skulle underrättelsetjänsterna ha stoppat narkotikahanteringen för länge sedan. Så är det. Det är ingenting att diskutera om ens. Det finns inget land som kan säga nej när underrättelsetjänsten säger nej, men vi vill ha era kryptering för att se hur betalningsflödena går. Det är bara så. Det finns inga enskilda intressen som kan säga nej då. Så enkelt är det. Och att man inte ens, så att säga, tänker efter och ser det helt uppenbara, när till och med underrättelsetjänsterna åker fast för grov narkotikahantering alltså, då är det ju liksom lite illa, skulle man kunna säga. Det är ju lite tragiskt, verkligen lite sorgligt ska jag säga, att vi står där vi står och inte har kommit längre med oss själva i de här sammanhangen. Det är ju lite speciellt faktiskt. Och det är ju inte utan att man faktiskt förstår andra länder som nu börjar, så att säga, raljera mer öppet över vad det här är för någonting, gällande Skandinavien i allmänhet och Sverige i synnerhet. Och då ska man väl säga så här, att till Norges försvar ska man väl ändå säga att de har väl aldrig haft någon sån här mera påtaglig självständighet egentligen. I någon egentlig mening, det har de inte haft. Och i någon mån så gäller ju det Finland också, såklart. Och Danmark sitter ju, så att säga, även hårt i saxen därmed. Det är ju inte något annat. Och det här är ju någonting som man, så att säga, ser utomlands och börjar nu prata om. Alltså att våran, så att säga, självbild och vad vi tycker och tror är glädje på det viset. Det är, ja, det är värt vad det är värt, och vi lär bli varse, helt enkelt. Och Donald Trump, han tänker dra tillbaka alla trupper från Afghanistan. Och Afghanistan, det är ju liksom en opiumproduktionsenhet rakt av. Det har inte varit någonting annat sen, ja, Durandlinjen, vi kan säga så här. Det är rätt länge sedan, helt enkelt. Det har varit koloni, det här, brittisk koloni, tidigare. Det har varit samma veva hela tiden. Ingenting annat, det är ingenting som skiljer. Det är alltså, den här strukturen är global, och den har varit global jättelänge alltså, i sekler. Och det här håller på att spricka nu. För första gången ska människan gå för egen maskin, så att säga. Inte i en snitslad bana eller en stakad väg då, som kallas för frihet. Nu ska vi börja leda oss själva. Och då gäller det, så att säga, att ha insidan på fötter, helt enkelt. Att inte, så att säga, falla ihop som en blöt geléklump eller brulépudding i mikrovågsugn, kanske mer passande i det här strålningsklimatet. Men, det är i alla fall så att den här blodigaste sanden någonsin i världen, den behöver inte vara så i Afghanistan. Längs Durandlinjen här så har det varit rätt så rörigt, kan vi säga. Och det här finns att fördjupa sig i då på karlnorberg.se, om ni bara googlar Durandlinjen, helt enkelt, så kommer ni att hitta massor om det här. Och vi har delat det också nu sista dagarna här för att, så att säga, passa på då nu när det här kommer i dagens ljus. Och ja, det här med polariseringen då, det vi hela tiden får lära oss då, att vi ska, så att säga, tycka illa om den där eller så vidare. Vad är lag då, så här då? Och sen peka på varandra och svära och så där. Det är nog, det är game over för den delen också, helt enkelt. Det kommer att bli
sakfrågor och sakförhållanden som kommer verka ledande, och det går liksom inte att polarisera kring det. Och sen kommer med de här ismerna, då ska man ju liksom ha klart för sig att det här, som i Sverige till exempel, och familjen Palme och Myrdal där, som man kan säga sig inte till någon ringa del har medverkat till kommunismens framväxt då, globalt alltså. Och det är lätt att, så att säga, fördjupa i det på karlnorberg.se där, och det är bara att skriva till exempel Palme dutt. Och då får man upp den här sköna figuren då. Och ja, det finns det ända bort i Indien till och med sådär. Och Myrdals har naturligtvis varit behjälpliga. Och det här är hela tiden samma modus operandi. Det finns en svensk jävel inblandad överallt, hela tiden. Runt hela planeten. De senaste 150 åren i vart fall. Ordentligt. Och det är väl som det är, kort sagt. Det är inte mycket vi kan göra åt nu, men vi kan i alla fall se till att det här inte får en fortsättning. Den djupa staten skakar ordentligt nu, och situationen i USA är naturligtvis mycket pressad för den djupa staten. Det är panik där, skulle man vilja påstå. Och man gör från Donald Trumps sida så att man stiftar lagar nu alltså. Exekutiva lagar angående det här med indelningarna. Man förstår att indelningar skapar skillnad. Och det måste folk också förstå. Det är ingen poäng med att, så att säga, ha alla de här grupperna och indelningarna som vi har, annat än att ställa folk emot varandra. Det är bara så. Det gäller för religion, det är styrverktyg alltså, hela tiden det handlar om. Och ismer, det är bara så alltså. Och ideologier är ju liksom ingenting som förändrar sakförhållanden. Det måste man också lära sig förstå nu. Den tiden är över. Punkt bara. Det finns inget liksom, och det är klart, har man partifilter och så vidare för att filtrera bort de människor som tycker då liksom att ett sakförhållande är, alltså, man kan inte ha så här att jag tillhör den här ismen, så jag anser att det här ska vara på ett sätt, och jag tillhör en annan ism och anser någonting annat på grund av ismen. Men så kan man inte ha det. Det är helt hopplöst, helt enkelt. De här, ja, så att säga, intellektuella, inte så intellektuella naturligtvis, men tankegodsen, de är bara konstruerade för det. Jag menar, det finns inte, alltså, om folk lär sig vad Gandhi var för figur, då kommer bli förvånade när de ser det här. Det är liksom jätteilla, helt enkelt. Och ja, man ska väl kunna säga så här. Vi har varit duktiga ordentligt med det här. Vi har legat i, helt enkelt, för att splittra jorden med de här metoderna, och det är klart att vi har det värst här hemma då. Det är ju så. Och ja, man försöker lära då liksom att det, ja, en ras eller ett kön, det kan vara förtryckare, och sexuell identitet är viktigare än det gemensamma samhället, och alltså, det måste faktiskt till en viss tillnyktring i de här sammanhangen, i framförallt självbetraktelsen då. Vad identifierar man sig med för någonting? Vad är det man identifieras med? Ja, man kan säga så här, om man inte ens klarar av att räkna ut att man är ensam om att uppleva sina egna känslor, man får nog börja där, om man säger som så, och sen får man söka sig vidare framåt i vem man egentligen är och varför är jag som jag är. Den vägen måste man gå. Och den måste alla människor gå, faktiskt. Hur jobbigt den är. Och att vi inte vill gå den vägen, det syns ju på det, ja, låt oss säga, den psykologiska välmågan i samhället nu, som är rätt så värdelös. Och den är, tycks vara sämst i Europa, i Sverige. Det säger väl kanske någonting. Och sen är naturligtvis Skandinavien, ja, det sticker ut då naturligtvis. Och jag tror att många
tycker att det här är tråkigt. Och visst, med rätta så kan man ju tycka det då, att man blev lite lurad hela livet. Det är ju lite trist att upptäcka, det ska man ju inte missta sig på. Och ekonomin är ju så att säga det käraste som skandinaver har egentligen. Och lustigt nog så är den psykologiska välmågan kopplad just så. När folk kommer konstatera att det de tyckte var värden egentligen är värdelöst. Ja, då gäller det alltså att ha lite beredskap för hur man ska hantera situationen, vad man ska säga och varför. Det här kommer inte gå tillbaka till stenåldern. Det går inte. En insikt kan inte göras osedd. Det går inte. Vi måste gå vidare framåt. I och med oss själva. Och när Danske Banks litauiska filial kopplas till nya penningtvätt härver, eller belopp, ja då är det ju som det är naturligtvis. Det här är stort. Det sitter ihop med Sverige. Det är... Penningtvättsfrågan är uppenbarligen ännu större än vad som tidigare redovisat. Jo, det är ju så vi sa att det skulle komma, och det kom. Och vi kan dessutom säga så här, det är ännu större än så. Det kommer att bli mycket större. Helt säkert är det så. Och det kommer att visa sig att fler människor har varit mer korrumperade än vad vi har föreställt oss. Det är helt säkert också. Just precis bara beroende på samma grundläggande mentala inställning i samhället. Det är bara så. Och bistert och bittert kanske, visst. Det är, ja, det är vad det är, helt enkelt. Och samma gamla djupa stat med samma gamla modus operandi och med sina jävla färgrevolutioner och så vidare försöker hålla ihop det här jävla lapptäcket nu, alltså, som ser ut som ett fisknät, så genomskinligt är det. Det är inte mer som håller ihop det här längre. Det är inte mycket till materia i någonting. Och det är framförallt ingen intellektuell materia i det här. Det är några trådar som hänger och sprattlar lite. Vi, ja, vad ska jag säga? Det var länge sedan som det här började planeras. Eller den här avvecklingen började planeras. Det har vi sagt många gånger och vi upprepar det igen. Att man måste också förlåta här någonstans, för det går liksom inte att köra det här inbördeskrigsmässigt då, eller vad ska jag kalla det, för det blir ju inte det, utan det blir någon form av fria kriget till slut. Alltså inbördeskrig, det är så, det kräver ju åtminstone två parter då med, så att säga, som kan planera och bedriva olika verksamheter på lite sikt då. Annars blir det ju inget inbördeskrig, då blir det liksom gängslagsmål eller vad man ska kalla det för. Och det är väl så att om man tittar bakåt på det här så kommer man ihåg då i 2013 där, så var ju den här härvan med IRS där då. Och man använde då, som man gör i Sverige naturligtvis då, man använde skattemyndigheten som, ja, så att säga, politisk torped om man vill ha någon, så att säga, nitad hit och dit. Det är ju helt självklart så, alltså. Och för att se till att det verkligen blir så har man ju då generaldirektörer där då. Och så vidare. Och sådana har alltid klart för sig vad de ska hålla på med. Så är det också. Och ja, det är väl så att Barack Obama släpper sin bok några dagar efter valet. Han använder alltså inte det som, ja, politiskt opinionsbildningsinstrument, vilket man kanske skulle tycka att det vore väl smart om man nu är. Det gör han alltså inte. Det var Barack Obama som, så att säga, var president när den här historien med Louis Lerner gick. När det kom fram och fastställde så att man har, så att säga, betett sig på ett sätt som inte är lämpligt, helt enkelt. Direkt olämpligt till och med. Och ja, det var väl en tråkig historia det där. Men den här skattemyndigheten, den är ju som sagt vad den är då, och ja,
Nu granskar den saker också. Det gjorde den ju inte förut på samma sätt. Nu granskar den så att säga lika för alla, eller mer lika för alla fall, ska vi säga så här. Och ja, Barack Obama har gjort en del andra märkliga grejer som man faktiskt ska, det länder honom till heder, och man ska nog inte helt utesluta tanken av att, eller på att han kan nog ha, så att säga, menat rätt väl till och med hela vägen. Det var ju till exempel väldigt märkligt gjort att plocka ihop alla underrättelsetjänstchefer och de här initierade på samma gång, alltså. Samtidigt. Det var ju ändå lite märkligt gjort. Så brukar man inte göra. Det verkar jättekonstigt. Alltså need to know basis, alltså, är det som gäller i de här sammanhangen för att det inte ska spricka. Och någon får koordinera det här helt enkelt. Det där var lite för bra för Donald Trump för att det ska vara riktigt trovärdigt som, ja, så att säga, verkligt motstånd. Det kan vara någonting annat också. Det måste man ha klart för sig. Och det blir väl intressant att se vad den här boken innehåller. Den skulle ju kunna komma med förklaringar som faktiskt innebär att Barack Obama, han gjorde så gott han kunde under hela resan. Men la upp bollen för det som skulle komma och som kommer nu. Det är ingen omöjlig tanke i vart fall. Men det är klart, det kommer ju att visa sig, och det är väl föga trovärdigt att alla kommer undan allting i det här. Det kan man ju vara helt säkra på i vart fall. Och här i Sverige så, ja, vi har som det, vi har det, och det har vi haft länge. Man sa om de tyska soldaterna till exempel, att soldaterna ska ockupera länder och de tyska lektorerna ska ockupera språket. Och vi hade ju här i Sverige då den fine språkprofessorn, eller professorn i riktig svenska, Erik Welander, som skötte språkvården under, ja, större delen av det förra århundradet. Och han låg bakom ett antal skolreformer, givetvis. Och han införde ju då den tyska skolan i Stockholm med Führer, Ed och såna här grejer. Och han ingick då i ett sällskap som heter Heimdal. Och det här sällskapet Heimdal, det innehåller en massa människor som familjen Myrdal till exempel. Eller ja, en hel skock med kända politiker och genom historien då som har varit med där. Och då kan man säga så här, det är som en liten käck mötesplats. Sådär. Och kopplingarna till Thule-sällskapet som skapade nazismen är naturligtvis inte obetydliga. De är fullständigt glasklara. Precis som kopplingarna till de som skapade kommunismen är också glasklara. Det finns liksom inget annat. Det var liksom inte Lenin och Alexandra Kollontaj och Stalin som låg bakom den här planeringen av den här revolutionen och finansieringen. Nej, så var det inte. Det var andra som gjorde det. Det är bara så. De vistades på andra platser och de hade liksom support av någon anledning. Man får sluta hålla på och tramsa nu och tro att, ja, nej, den offentliga historieskrivningen är jättebra. Jag menar, man måste ju ändå se och tänka till och förstå att, nej men, så där jävla banalt är det ju naturligtvis inte. Och det är samma sak nu då här hemma i Sverige. När det händer saker så är det inte så jävla banalt. Det finns tankar bakom hela tiden. Det finns tankar bakom varenda jävla opinionsbildningsartikler i medierna. Och bakom vartenda jävla vinkeln på varenda tv-sändning. Har man opinionen med sig kan man göra vad man vill i princip. Och har man den inte med sig, då kan man inte göra någonting. Och det här måste folk faktiskt börja förstå nu då någonstans. Att, ja, det är liksom jätte viktigt att tänka på det här nu. Det finns någon som har tänkt här liksom, hela tiden. Saker händer bara inte på det sättet. Alltså utan planering. Det finns inte någonstans alltså. Och här hemma har vi då en sällsynt och äcklig historia. Och vi kommer tillbaka till det, så att säga. Några av de här grejerna är riktigt jävla osmakliga alltså. Riktigt osmakliga. Det har importerats barn, kan man säga, till exempel.
Och det har gjorts storskaligt. Och ja, det är minst inte det enda man har gjort, så att säga, i det här landet. Det ska man ha klart för sig. Så att det är liksom, det är vad det är då. Men jag är lite sådär illa berörd av det där med att man verkligen fräckt har gjort på det vis man har gjort. Det är jävla tragiskt alltså. Här hemma har vi, alltså vidare har vi de här dårarna sen som har skött programmeringen till stora delar. Och Jan Alva, eller vad säger jag, Gunnar Alva Myrdal där, och sonen Jan då, som blev en hängiven kommunist då naturligtvis. Och, ja, det här är ju, det är vad det är. Alltså det går liksom inte att komma undan. Det är rakt in i smeten, i kärnan, precis hela tiden. Och ingenting annat. Att Lenin åkte härifrån över till, för att göra revolution, nej, men inte heller någon sån där. Det är bara som det är. Rakt av. Och som sagt, karlnorberg.se, så kan ni väl titta på det där och konstatera då att en trist historia i båda, ur båda perspektiven så att säga. Och mycket, det står ju liksom som och väger då, eller så inte och väger, det står och väntar på att börja rulla med rasande fart nu. Det är vad som det väntar på. Och mycket riktigt som vi har sagt, så är det kanske inte sådär helt sannolikt då att Joe Biden hamnar i någon valposition överhuvudtaget, för det börjar ju liksom skeva ur duktiga tag där med sonen Hunter Biden, som vi har talat om då massor med gånger, och här har det varit Burisma och det har varit mutor av Moskvas, frun till Moskvas borgmästare, och det har varit en och det andra, och det var kinesiska pengar inblandade i det här, och det är uppe så, det är inte mycket att diskutera om längre, och svenska medier tar inte upp det alls. För den som fortfarande inte tror på att det som jag säger här nu, angående vad medierna håller på med, de tar inte upp de här sakerna. Vad beror det på? Finns det en anledning? Vad kan det möjligen vara för anledning i så fall då? Och så vidare och så vidare. Och ja, man säger från amerikansk sida på många håll nu att det borde ju faktiskt diskvalificera Joe Biden, va? Och ja, det kan man ju tycka. Det är helt oseriöst ju. Och det är inte mycket att be för, helt enkelt. När, ja, för kopplat tillbaka till Sverige kan vi väl säga så här att ja, Ghislaine Maxwell, hon kunde inte lämna Epstein då, enligt henne, enligt Maxwell själv då. Och det är ju klart att om han finansierades av Robert Maxwell, och han var ju definitivt insyltad under rättstjänstkollektivet, ja, då får man ju räkna med att det var en anledning till det också. Och så vidare. Och där satt värde Ghislaine fast. Och vi är i alla fall rätt övertygade om att Robert Maxwell hade tillgång till information som rör det svenska statsministermordet, mordet på Olof Palme. Det är vi helt övertygade om faktiskt. Och fanns det något som kunde utnyttjas för att hålla hakar, så då hade han det helt enkelt. Det var ju hans jobb att skaffa sånt. Det var ju det som var själva firman helt enkelt. Det var inte någon annan grej han höll på med. Det var det han höll på med. Och det var väl tråkig historia det här. Och vi har ju naturligtvis systrarna Enbom då, Handelshögskolan och Epsteins donationer och så vidare och så vidare i all jävla oändlighet i det här. Så det spelar rakt in här, och det börjar ju naturligtvis också rullas upp nu. Och det blir ju inte så där mycket bättre stämning för i det här landet. Helt säkert. Och man kan säga att Arsenalsgatan skrattar nog inte hela tiden. Och för Arsenalsgatans vidkommande kan man väl säga så här att, jag menar, de är ju med i alla frågorna nu som är uppe globalt. De finns ju med precis överallt. Det är ju inget annat. Det är liksom, var den är så är så att säga svensken inblandad i det. Och det är samma intressen för svensk vidkommande hela tiden som är inblandade också. De är ju inte särskilt många då. Och man kan med fördel läsa igenom de här artiklarna vi har delat om Heimdal och om Myrdal så där, för att få liksom
Det är en ganska bra historisk sammanfattning eller bild man får ganska enkelt genom att bara tillgodogöra sig de där fåtalet sidor det handlar om. Och vad händer då med det svenska rättssystemet? Ja, det är ju naturligtvis så att förtroendet faller ju blixtsnabbt. Och det är ju så att vi måste ju ta vårt ansvar nu i det här. Och ja, effektsökerit i opinionsbildningen är uppenbart nu. Man till och med hjälper att dra ner förtroendet för rättssystemet. Om det sker på grund av att man är tvingad av andra länder att göra så, då det må ju vara så då. Eller om det är så att den djupa staten gör det av någon annan anledning för att kunna, så att säga, införa mer repressiva åtgärder när det här spårar ur då lite grann. Det låter vi vara osagt, men det är uppenbart i alla fall att effektsökerit i alla fall att man ska tappa förtroendet för rättssystemet nu. Och det kommer ju naturligtvis att bli fallet. Det är helt säkert så att Skandinavien är i blickfånget för omvärlden, och man raljerar ordentligt över det här att vi och vårt friluftsliv och de där grejerna som vi, ja, så att säga, tillmäter någon form av lyckohistoria. Det är jättespeciellt nu, och tonläget är alltså stramare än vad det har varit någonsin tidigare i de här frågorna. Och man gör verkligen, så att säga, en skandinavisk, ja, man säger då liksom att vi är skandinaviska medborgare och vi har magiska och mystiska egenskaper som inte de andra länderna har, liksom. Lite syrligt kan man lugnt säga sådär. Att vi tror att det är så, helt enkelt. Ja, de tycker vad de tycker om oss. Så är det ju. Och det är väl klart, om ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter på ett sätt som får återverkningar för hela planeten, då finns det ju naturligtvis goda grunder till våld och tjuri. Det får ju vi räkna med, kort sagt. Och GlaxoSmithKline och de här Pandemrix, höll jag på att säga, men i alla fall vaccinerna då, de kommer tillbaka garanterat. Det här med läkemedel är ju vad det är. Det är ju en, så att säga, en samhällsnytta. Och då kan man väl fundera på, jo, men ett läkemedelsföretag är ju först och främst vinstmaximerande, därför är det så. Ja, och frågan är om läkemedelsföretag ska vara enskilt vinstmaximerande. Det är, som sagt, svaret är givet, och det är enkelt, helt enkelt. Nej, det finns ingen rimlig anledning till det, kort sagt. Och Anders Tegnell, han är ju vad han är i så motto, och det kommer naturligtvis också visa sig vad det är för någonting med tiden. Ingen diskussion om den saken. Vad det här viruset är, det är, som sagt, den virologiska delen lämnar vi därhän. Nu är viruset i alla fall på plats för att, så att säga, ja, förklara varför ekonomin havererar. Det beror alltså inte på skuldmättnad, ska vi tro då, utan det beror helt enkelt, det beror inte på den överskuldsättningen som fanns innan. Den är inget problem längre nu när, så att säga, ekonomin krymper och allt det här. Ja, men hur som helst, då, det är ju larvigt som fan det här nu alltså. Och det är dags att se det för vad det är och ingenting annat. Det vill liksom inte hålla på och tramsa med det här längre nu. Plattformarna är naturligtvis en annan fråga som spelar stor roll. Det gör de, och Facebook är för stor, som vi har sagt att den är, och man måste försöka få det här att rätta in sig, helt enkelt. Och man tillsätter nu såna här, ja, granskningskommittéer självmant då. Och det är samma sak i USA. Man kan inte göra allting på en gång. Man måste ta det i steg. Amerikanen har ju en idé om att
konkurrens faktiskt är bra för ett samhälle i grund och botten. Ja, vad fint då. Och det är inte så lätt att ta det, ja, ur amerikanen kan vi säga så här. Det kommer inte gå så lätt, va? För då skriker de bara kommunism eller socialism eller sådär. Om det är så. Och ingen aning om att det är också konstruerat skit från samma designbord liksom. Så de står där de står och de försöker väl reda det här då. Så gott det nu går, och den här planläggningen har de gjort länge, sedan länge tillbaka. Alltså det här har varit planlagt minst ett decennium. Minst. Men, och förmodligen ett par decennium till utöver det skulle vi kunna säga då. Och det är väl ingen sådär jättevågad gissning att plattformarna inom en inte alltför avlägsen tid kommer vara kommunikationsplattformar för samhället. Så, och därmed ska hållas öppna på ett helt annat sätt. Och det är ju därför vi har en, så att säga, yttrandefrihetslagstiftning, därför man ska kunna yttra sig fritt och inte bli utsatt för repressalier. Nu är det ju liksom tvärtom. Det är baklänges och upp och ner naturligtvis. Och det är inte så där jätteroligt. Det har dragit ihop sig så långt i USA för övrigt för familjen Biden att senator Rand Paul, han har lämnat över en stilla förfrågan, kan man väl säga åtminstone då, gällande Hunter Biden. Och det är väl gäller en brottsutredning alltså. Och ja, och blir det brottsutredning på den här sonen då som har flygit med Air Force 2, alltså vicepresidentplanet, för att göra de här affärerna, då kan man väl säga så här, då finns det väl ganska goda grunder till att misstänka att även presidentkandidaten Biden kommer finnas med på ett hörn i diskussionen i vart fall. Och ja, det kanske inte blir så bra, kort sagt. Ja, och han tror i alla fall att jag tror att det är olagligt att åka på Air Force 2 och göra affärer. Jag tror att det strider mot lagen och förmodligen är ett brott. Ja, och han tycker att det är olagligt att ta pengar från en rysk politisk fru då. 3,5 miljoner dollar. Och ja, var det någon som såg röken av de här grejerna i svenska medier? Nej. Men Trump är dum och har orange hår. Så är det också. Vi kan ju bara konstatera då att det här Clinton Soros lojala landet, det är ju också lite sådär lite halvsek då när Clinton Foundation befinner sig i den situation den gör just nu. Och det är naturligtvis också så att det stäms in till förhör i olika sammanhang, och det är inte bara för att vara lustiga eller lite elaka i största allmänhet det här händer. Och det kommer att mynna ut i att det finns ett givaransvar i det här, och det sträcker sig över lång tid, och det är amerikansk lagstiftning som gäller i de här sammanhangen, så det kommer ju bli vad det blir såklart. För Postkodlotteriet och familjen Lundin och så vidare, och Ericsson och så vidare. Det är bara så. Och vi konstaterar väl att Koreakriget har tagit slut nu. Och det är ju speciellt. Det deklarerade alltså den sydkoreanske presidenten. Och Koreakriget i sig är ju en konstruktion. Vilka som ligger bakom den här konstruktionen som skapades för att kunna etablera det kalla kriget, som räddade någon mer än vad deras förbättrade affärsmoral gjorde undan Nürnbergrättegångarna. Ja, det är vad fan det är det här, kort sagt. Det går igen överallt. Och ja, man kan väl säga så här att de här Koreabarnen då som kom i början på 70-talet där, det var väl inte så där
helt seriöst rakt igenom, vågar vi påstå. Men det lär visa sig det också. Det fanns ett gäng barn från Chile också. Det här har man ägnat sig åt på en ganska otrevlig skala. Och de här organisationerna som har hållit på med de här sakerna har ju haft många människor säkert som har velat göra gott. Alltså. Men en sak ska man ha klart för sig, att den här staten har aldrig varit något annat än vad den är. Och därför finns det heller ingen anledning att tro att de inte har, så att säga, tagit tillfället i akt och göra sånt som är helt vedervärdigt. Det måste man räkna med att de har gjort, helt enkelt. Det är skitigt bortom vad som är möjligt, eller i alla fall vad man vill föreställa sig. Men man måste ändå acceptera det, och sen får man ta det därifrån. Man får hoppas på något annat. Man måste ändå räkna med att det är så illa som det kan vara. Det måste man ha i botten på den här betraktelsen hela tiden. Och när det här då börjar bli så här rörigt som det är nu, då blir den norske kungen sjuk då. Det kan man väl tänka sig, att det har man varit liksom marionettkung i inom ramen för en folksuveränitetsprincip, då är det väl så att då är det väl lite tråkiga tider som stundar, antar jag. Och ja, det är väl risk för att det kommer fram massa saker. Den pressen kan inte vara så där jävla rolig att hantera just i det här läget. Och när man tittar på underrättelsetjänsterna, det är ju som vi sa förra gången här, om den djupa staten finns i USA, så är det ju otroligt märkligt hur samarbete går till med de svenska underrättelsetjänsterna, för det är ju faktiskt, erkänner de, att det finns ett sånt då. Och Sverige är ju otroligt nära då. Eller som Edward Snowden säger då, så här, det är USAs närmaste allierade i Europa. Ja, av förklarliga skäl naturligtvis, det har vi talat om kanske. Det är telekominfrastruktur det här handlar om alltså. Och det är väl så, när den här CIA-chefen Brennan då visar sig ha fuskat big time med den här underrättelsetjänstkollektivet i USA, de här 17 underrättelsetjänsterna som var eniga om någonting, så visade det sig att de var inte riktigt 17 underrättelsetjänster, de var noga räknat inte alls några andra underrättelsetjänster inblandade i det där, utan det var bara folk från CIA och det var 5 stycken. Och dessutom så att säga, var de handplockade. Och den som gjorde sammanställningen av det här överhuvudtaget, och det var en god vän till Brennan då. Ja, då ser det ut som det gör såklart. Och om det är det där som svenska underrättelsetjänster har samarbetat med, då känns det ju så att säga att då är det ju läge för ett litet ifrågasättande, om man uttrycker sig lite välvilligt. Det kan ju inte vara meningen att det ska gå till på det här viset. Men har de verkligen inte märkt någonting av det här? Om de har som jobb att vara underrättelsetjänst, borde inte de se att vad som händer? Borde inte underrättelsetjänsterna informera då tidningar och riksdag och regering om hur det här ser ut egentligen? Det gör de tydligen inte, och det säger väl någonting då också i och med detta. Och det måste vi så att säga tänka på. Och de ska ju så att säga vara de främsta, eller den främsta informationskanalen då. Och om det sitter en sån distorsion eller förvrängning på informationen, då finns det anledning att så att säga tänka till lite här nu, att de här, man är tvungen att göra nya grejer om Estonia till exempel nu och så vidare, och Palmemordet, det är som jag sagt, det är ju sådana här nationella trauman, om vi ska uttrycka det som, och det finns ju en anledning till att historien hela tiden revideras. Men utan att man skriker då Estonia förnekare eller Palme förnekare eller vad man nu ska kalla det för att dra en analogi då. Och
Det är väl lite sådär halvtjurigt. Och det är ju klart att underrättelsetjänstkollektivet är otroligt starkt i de här sammanhangen. Och när Norge nu till exempel då, alltså Arsenalsgatan sitter ju inte och väntar på att de ska knacka på dörren alla andra nu och säga du, nu är det dags att komma med här. Så gör de ju inte, utan nu måste man ju driva på det här i någon ända. Då kör man ju då, som jag sagt tidigare, det är alltså olika falanger i Norge. Det är väl splittrat ordentligt. Här har vi ingen splittring på det sättet eftersom vi har bara den så att säga den rådande ordningen, så att säga, det är vad vi har här. Och ja, det är värst här helt enkelt. Vi mår också sämst. Så det är klockrent. Det hänger ihop allt det här. Norge förhandlar alltså med USA om så att säga, förlänga det här avtalet som har varit då sedan 50-talet gällande militärverksamhet. Och det innebär ju naturligtvis att det har ju byggts och grävts en hel del i Norge. Så alla de här grejerna, ja. Och jag är också säker på att Donald Trump, han vet om att de här förhandlingarna pågår. Och jag ska säga, Ryssland kommer ju inte invadera Norge. Det är helt säkert. Och inte Sverige heller. Sverige har redan invaderat Norge. Om man ska vända på det en vändning till. Så det är, eller rättare sagt, vi har aldrig lämnat Norge. Eller rättare sagt, Investor har aldrig lämnat Norge. Någonsin. Och hela den norska socialdemokratin är ju liksom... Den är likadan som den svenska. Det är samma sak. Det är samma politiska adel i Norge. Det är en strukturmodell som... Ja, den är likadan. Kort sagt. Och, men det norska folket har börjat haja det här. Vi har väldigt många folk från, mycket folk från Norge som följer det här och tycker att det här är viktigt. Och det är viktigt. Det här är samma sak för Norge. De har haft mer skit än vad man egentligen ja, skulle kunna tänka sig att de kan förlåta på grund av det här. Det är otroligt dåliga saker som har hänt i Norge på grund av vad så att säga, de här bolagskonstruktionerna eller konstellationerna har haft för tankar och syften och gjort. Och det är väl lite sådär halvtjusigt då att det är ju inte helt otroligt att tänka sig att Donald Trump tycker att nej, Norge är ett trevligt land och snälla människor. De kan klara sig själva faktiskt. Och det kommer de att göra, naturligtvis. Det är så det kommer att bli med tiden, helt säkert. Det kommer inte vara amerikanska baser kors och tvärs över hela globen. Den amerikanska försvarsmaktskostnaden kommer att dramatiskt reduceras. Eller reduceras dramatiskt då. Det är helt säkert. Vi har liksom tjatat om det här rätt så länge. Och det är svårt att liksom missa det här i bara i flödet framför en informationsflödet. Att en sån här lirare som Dan Eliasson, han, det är som folk har liksom ja, svårt att liksom se vad beror det här på egentligen då. Först så är han alltså generaldirektör för Migrationsverket och då kan man säga så här att det börjar bli liksom migration, ja det vet du vad som finns i andra änden. Men om det här ska in då och implementeras här, då måste det vara så att säga mer hård, ungefär som generaldirektören på Skatteverket då. Man så att säga, de är handplockade de här för att göra precis vad de gör. Det här är inga dumhuvuden långt ifrån. Man kan säga tvärtom. Det är ju faktiskt otroligt svårt att spela så här falskt. Och sen ändå inte snubbla på vad man gör. Så att det uppdagas att man gör just det. Och naturligtvis att spela obegåvad, det är ju liksom det vanligaste sättet som statsministern gör. Men han är ju långt ifrån någon dumskalle i det här. Det är som, alltså man skickar ju inte ner statsministern till Sydafrika och sälja JAS-plan från Investors sida för man tror han är en idiot. Han vet precis vad som kan sägas och inte sägas. Han kan till och med öppet hota John Kerry med att det kommer gå för honom.
som det gick för Kennedy om man inte byter fot i Syrienfrågan. Omskrivet då naturligtvis. We're not drunk yet, Mrs. State Secretary Kennedy. Men han vet precis varenda stavel som han säger. Varenda en. Men den här svensken, han är, har någon idé om att det är han, så det är individen Svensson som är smartast liksom. Och alla andra är lite korkade. Och utvecklingen ser ut som det gör. Och Svensson stoppar bara i sig mer och mer psykofarmaka. Och mår sämre och sämre. Och pekar finger på alla andra. Och det här måste vi bryta. Det här går inte längre. Det kommer att rulla in här nu. Helt jävla säkert. Hur som helst, Eliasson, han gick ifrån Migrationsverket. Han gick till Försäkringskassan. Nästa ställe bara. Och sen så blev han rikspolischef. Det är ju liksom klockrent vad en djupa staten gubbe kan vandra för väg i det här. Han är liksom en verkställare i organisationerna. Det är ingen diskussion om den saken. Han går den djupa statens ärenden och syften. Ingenting annat. Det är helt säkert så. Och det här, de här frågorna, det har ju blivit mediala frågor naturligtvis. Alltid där han har varit. Givetvis. Och det har blivit en opinionsbildning. Och så vidare. Och det har varit tanken. Och bak, det var planeringen bakom det här helt enkelt. Så. Och man får väl vara lite sådär fräck om man tittar på de här symbolerna också som de här myndigheterna har. Om man tänker till, vad är det här för symboler egentligen? Det är värt att tänka på. Fundera lite på det. Det är bra grejer att göra, faktiskt. Det finns en tanke där också ifall någon nu inte hade förstått det. Och den är lite djupare än vad man först kanske kan tro. Och den här statsåklagaren här, John Durham i USA, han gör ju, det är ju inte så här, man kan säga så här, att det inte är särskilt långt från Dan Eliasson över till Clinton-gänget liksom. Det är nära här. Det är, alltså, det är därför ja, det är så interaktivt det här, så att det, och därför skrivs det ingenting här heller om de här grejerna. Men nu är det ju så att säga från igår kväll officiellt då att Durham kollar på Clinton Foundation. Och ja, som sagt, då finns det ju en hel del människor här i djupa statens sammanhang som tycker att tillvaron har blivit lite mer dyster helt enkelt, dystrare. Och det kommer naturligtvis att det amerikanska rättssystemet, det håller ju inte för att inte Clintons blir fällda. Så är det också. Och det finns ju massa såna här affärer bakåt och i Whitewater och de här grejerna som långt tillbaka, och det har ju naturligtvis kommit att tas fram utredningar och dammas av igen och konstateras att det här har ju lagts ner naturligtvis då. Och det är ju viktigt att man gör det, så att man visar att man verkligen försöker återupprätta ett rättssystem värt namnet i USA. Vi har ju inte så att säga lika väl förspänt konstitutionellt som de har i USA. Vi får ta tag i den biten här vad det lider. Och det är väl lite sådär halvknöligt att hantera i det här landet. Det ska man vara klart för sig, men vi kanske kan få en FN-ledd regering, vad vet jag, eller så. En internationellt samfund som ställer sig upp någonstans här i sammanhangen. Det är föga troligt att de kommer släppa det här bara vind för våg. Det kommer de inte att göra, helt säkert. Och en detalj som är glädjande att se, det är så att säga när senator Chuck Grassley uttrycker sig på Twitter just nu. Och då har man så att säga anammat det här som jag just sa med Stefan Löfven.
det här med att han i omskrivningar uttrycker det här hotet mot John Kerry. Och det är ju faktiskt lite sådär, nu störtar det då det som man först tolkar som en duva i, ja, så att säga, nära Chuck Grasslys farm då, eller bondgård, sådär. Och ja, sådär. Och det där är ju liksom sån jätteomskrivning då. Så. Men det där ser ut att handla om då, eller rättare sagt förefaller handla om, och det är ju, kan man ju följa tråden för att se, det kommer folk på också där, att det handlar väl om, ja, barntrafficking och om vapensmuggling alltså. Och det används flygplan för att göra det där. Och det används en kodad app, eller vad man ska kalla det, program i alla fall, som ja, man har kommunicerat med då. Och det här är ju liksom lite halvfästligt då, för då blir det ju, så att alla ser att det ser ut som nonsens. Ja. Men då börjar samtidigt människor förstå nu att nej, det är nog fan, det är någonting med det där alltså. Han är inte bara dum i huvudet, så där var, det är helt galet det han säger alltså. Det är omskrivningar, det är precis som Donald Trump gör. Det är omskrivningar. Det är vad som står mellan raderna, eller vad är det här kontextuella innehållet för någonting, det är det. Det är helt säkert så. Och vi har, så att säga, anfört det här ganska länge. Och en otrevlig grej i det här, det är ju som sagt det här med barntraffickingen där. Det är ju så att Sverige har en roll som historiskt sett är jävla tvivelaktig alltså. Och ja, det är ju liksom på 90-talet då gjorde man den här bryhistorien då med en professor som hette Eva Lundgren. Och det var väl kanske inte så där jävla vällovligt som det föreföll då. Naturligtvis, eftersom det här liksom var ju rena, ja, det var ju rättsröta in i helvete alltså. Och att man så att säga inom rättsväsendet ändå skapar utrymme för, eller förekomst för den här förekomsten, den här typen av förekomster, det är ju liksom bedrövligt helt enkelt alltså. Och alltså, det finns ju inte, alltså, Da Costa-morden eller ja, you name it alltså. Det här är ju lite märkligt, eller då ska vi ta kvick då och så vidare. Men, och sen blir det ju aldrig någon fälld i de här sammanhangen genom juridiskt. Det är det ju inte, det är aldrig, det blir jättestora fel och rättsskandaler och så vidare, men det blir ju inte en jurist, det har aldrig blivit en jurist fälld alltså för något, knappt. Och ja, och i det här landet då finns det ett Stockholmssyndrom alltså. Ja, och en Stockholmsbyråkrati och en Stockholmsskola. Men vi har inte så korrumperade jurister. Nej. Det lär ju visa sig hur det är med den saken också, helt säkert. Och det här är ju, ja, vad ska man säga? Det att sätta det i samband med att vi håller på med sådana här storskaliga, ja, barnförflyttningar i alla fall då. Det är ju liksom svårt att veta i ett, ja, så att säga, inbördeskrigsdrabbade militärkupp artat Chile då, när, och sen försvinner en massa barn då, eller Argentina eller vad det nu är. Hur många barn då liksom? Dök de upp någonstans, eller vad hände sen? Samma sak med Korea till exempel. Och med hänsyn taget till att man, så att säga, opinionsbildar kring de här frågorna om övergrepp mot barn som man gör, då kan man säga, då blir det en jävla fadd smak i munnen alltså. Det är riktigt obehagligt skulle jag säga. Och ja, vi har vad vi har i den här tillvaron att vänta oss, och det kommer bli vad det blir, kort sagt. Så det låter kanske lite moloket idag, men det är kanske viktigt nu att vi sansar oss lite och tänker efter ordentligt.
Och vi är som sagt väldigt tacksamma för allt ert stöd, att ni delar den här typen av klipp på YouTube, att ni följer karlnorberg.se och att ni följer Facebook-sidor. Se gärna till att det blir fler vänner och följare. Rekommenderar det gärna för er bekantskapskrets. Det är fortfarande något tusental lediga så här efter förra svängen. Ja, men hur som haver, följ gärna. Det är ett bra tips och får vi spridning på det här. Ni är jätteduktiga nu, alltså det är verkligen bra. Det måste man säga. Och jag får väl önska alla som ser det här en trevlig helg och upp med humöret. För det är trots allt så att det finns ljus vid horisonten. Okej, trevlig helg.